Delan 200 AV plus. Delan AV-adaptern med extra plus. Med Delan 200 AV plus kan du snabbt och enkelt upprätta en nätverksförbindelse via husets interna elnät. Plus, den integrerade kontakten där du kan ansluta andra apparater direkt eller via skarvdosa. På det sättet slipper du att förlora en kontakt vid arbetsplatsen. Dessutom förbättrar det integrerade nätfiltret dataöverföringen i ditt hemnätverk. Delan 200 AV Plus är kompatibelt med alla Delan 200 AV-produkter. Utnyttja funktioner som videostreaming i HD-kvalitet, video on demand, voice over IP-telefoni och snabbt internet utan störningar tack vare quality of service med en dataöverföring på upp till 200 megabit per sekund. Du aktiverar datakryptering enkelt genom ett knapptryck utan extra programvara för maximal datasäkerhet.